Lördag morgon den 28 maj år 2016. Rondellen vid Bergslagsvägen. Det är här upp och nedfart till Västerleden ska komma rakt fram. Klockan är strax en bit över 5:00 på morgonen. Här ser vi ett tunnelbanetåg placerat mot Hässelby. Och där har vi en skylt från Trafikverket som står: här bygger vi E4 förbifart Stockholm. Trafikverket.se. Och sen lite byggprylar, en stor byggbod där. Och bortom bron har vi Coop varuhus och lite andra varuhus, affärer och sånt. Sen har vi den vackra eken här vid vägen. Den måste vara minst kanske 50 eller 80 år. Undrar om den kommer få stå kvar här när de bygger förbifarten. Ja, det kommer den säkert. Hoppas de inte sågar ner den. Härifrån ser vi på den här skylten att ska man cykla till Hässelby Villastad så är det 4,0 km dit. Och härifrån är det 9,0 km till Kista centrum. Nästan, ja, inga människor ute alls. Jag såg bara en person som var på väg till tunnelbanan här. Trafiken är väl nästan ingen alls också. Så här ser eken ut vid rondellen. Lite fåglar som är ute och pickar här. Här har man grävt ner en kraftkabel, vet jag, förra sommaren. Förra våren, sommaren och hösten. Och det här är inspelat vid rondellen vid Bergslagsvägen. Den här nya uppfarten för förbifart Stockholm. Västra delen ska komma upp från Ekerö. Det är någon tunnelbygge de håller på med där borta. Och det är Gagarin som är ute och på en morgonpromenad. Jag ska ta några lite filmer, fler filmer. Det här är inspelat strax efter klockan 5:00 på lördag morgon den 28 maj år 2016. Ja, det är en duva som heter Frukost där tydligen. Och just den här biten kommer ju se helt annorlunda ut om en fem år. Nu är det år 2016, så typ år 2020 eller 2025. Kommer det se annorlunda ut. Och du som tittar där åren därefter kan ju ta och jämföra. Klart slut.